Hallå där hemma, varmt välkomna hit till oss. Att hitta rätt i djungeln av olika tv-program är minsann inte det enklaste. Men i det här programmet så försöker vi guida er bland nya reality-serier, dramaserier och nya sitcoms. Välkomna till TV-krönikan. Jag heter Paul Hauka och mina bisittare den här veckan är Julia Skott. Yep. Journalist och med mera. Och tv-älskande bloggare. Ja. Och det är också David Lillemägi som är nöjesjournalist på Expressen. Jag brukar säga att du skriver en massa om tv. Stämmer. Vare sig han vill eller inte. Nej. Speciellt nu när det är Melodifestivaltider. Och även Mårten Andersson som är komiker och hjärnan bakom konceptet Raw. Ja. Konceptet och tv-programmet. Ja. Sen har jag sett faktiskt också, eller hört ditt namn nämnas i Melodifestivalen. Ja, jag ska vara med där nu med Sean Banan. Mm. Jag har skrivit, varit med och skrivit den låten. Sean den första banan. Yes. Är det första låten du skriver? Nej, jag var med och skrev Skaka rumpa och Puss puss och Händer i luft också. Så att jag har väl fyra låtar med på skivan. Mm. Hur många låtar har du skrivit förutom dem? Det var ingenting. Jag halkade in på ett bananskal. Men vi stod i studion och ingen tog tag i det. Och jag var så här, nu måste vi göra, nu får vi liksom... Och så började, sen så sa Peter Swartling som var med att ja, du ska ju ha royalties. Mm. Så blev det så. Och ni andra, följer ni Melodifestivalen? Jag kan säga att jag har faktiskt inte sett det här på 3 år. Det här är första gången jag ser lite grann av Melodifestivalen. Och blir chockad över Sean Banan och Ranelid och allt det här. Självklart följer man Ranelid. Är det lite komik nu mera? Alltså, nej, men självklart följer man Ranelid. Liksom. Alltså det jag kan tycka är lustigt är hur varje år blir folk lite så här, oj, oj, kvaliteten är inte så hög. Alltså jag vet inte, det är som att så här, gå in på McDonald's och bara, ja, det här var ju inte så avancerat. Alltså, det är väl det som, liksom, som det bygger på. Ja. Men Sverige är oerhört anala i sitt förhållningssätt till Melodifestivalen. Jag tycker det är kul att det är lite mer jippo. Mm. Det är underhållning. Vi älskar det. Skicka och det är 4 miljoner som sitter och tittar på det. Ja. Det är faktiskt mer än vad det är folk som tittar på det här programmet. Vi ska inte prata så mycket mer om Melodifestivalen, men det finns en hel del annat att se fram emot i TV-krönikan ikväll. Det handlar om att det är Rookies som nu tar över stand-up-scenen i nya säsongen av Raw. Letterman eller Leno, vilken talkshow du gillar bäst, säger en hel del om din personlighet. Och så skickar vi piffiga storstadstjejer ut i djungeln i ny dokusåpa. Men eftersom vi har Mårten Andersson som vår gäst i panelen den här veckan så börjar vi med Raw. Och där har ni gjort om, eller ni har arbetat lite grann med konceptet och plockat in färskingar och folk har inte fått rösta ut men rösta in deltagare i, eller deltagare, komiker ja, i nya säsongen. Ja, men för så här är det, nu har vi precis avslutat 5:e säsongen på Kanal 5 och nu ska vi göra 6:e till hösten. Så jag vill ju att, liksom, att Raw ska gå i bräschen för svensk standup, fortsätta göra det. Och då måste vi få in nytt blod. Så hela tanken med Raw Färskingar som det hette var att visa upp för Kanal 5 och för folket att så här, kolla vad duktiga många nya det finns och få in dem i säsong 6. Så får vi se hur många jag får med. Men definitivt en, han som vann, Farzad Nouri. Men jag tror jag kommer få in några till. Ja. Vi kan kolla lite. Nu är inte det här någon rookie utan det är faktiskt Mårten vi ska titta på. Ja, det är marginellt. Hur han ser ut i Raw. Jaha, vilket härligt gäng, vilket färgstarkt gäng vi har här framme. Det är lite brats och det är lite tatuerade grabbar och det är lite tjejer och lite gamla tanter och det är... Nej, jag skojar, give me 5. Försiktigt så inte lårbens halsen går av. Är det dina barnbarn? Det är dina barn, ja. Ja. Ja, det är bra. Det är aldrig för sent att dra till ett pip, helt enkelt. Det ska... Ja, fy fan. Ja, det är bra. Mårten Andersson i Raw på Kanal 5. Det här måste ju vara ett av de dyraste programmen man kan tänka sig att göra. Oj, oj. Det kostar 7,5 miljard per program att spela in, så vinsten blir väldigt liten. Speciellt den här dekoren här, de här snygga röda plockepinn. Precis, de hittade vi inte alls på en soptipp och kopplade in på något sätt. Nej, men jag tycker det är bara jobbigt att behöva se sig själv. Alltså. Jag hatar det. När jag sitter och klipper det här programmet så är det kul att klippa de andra komikerna, men inte att klippa sig själv. Du sitter med hela tiden och jag är exekutiv
producent. Du bara, gud, vilken bildruta. Ja, men det struntar jag i. Verkligen, jag är inte fåfäng på det sättet. Eller så här, nej, det är klipper du ner dig själv då, maximalt? Ja, ja, absolut. Men det där är ju också så här, ibland kan jag bara säga så här, det där är inte kul, det ska inte vara med. Men ibland kan någon säga, men det är kul. Och så är det så här, ja, men så frågar man någon annan, så är det här kul? Och så kanske någon säger, ja, det är det. Så får jag ge mig. Men ofta så är det åt andra hållet. Får jag fråga, jag har funderat på en grej. För det finns ju en massa dokusåpor där man ska tävla och bli saker. Och vissa av dem bygger på att man kan det från början. Och vissa bygger på att man inte kan det. Typ så här, toppmodell ska man komma dit och helst inte kunna gå alls. Skulle man kunna göra en dokusåpa som bygger på att du tar så här 10 random människor och så ska man... Alltså inte så här som vill bli komiker och som bara nu ska... Alltså för att sådana kurser har det hållits. Men skulle man kunna ha en dokusåpa som bygger på att folk ska bli komiker? Jag har ju tänkt, jag presenterade den faktiskt för TV4, en sån idé, en liknande. Men stand-up-skolan? Ja, ungefär så. Och coachar de varsin... Man ser lite som så här X-Factor också, att varje person har sin egen coach och man så. Men de vill inte ha det. Just i de här talangprogrammen så har ju aldrig stand-up riktigt varit det som har, som har tagit sig vidare. Folk har ganska höga krav ifrån början. Ja, sen är det så här. Om någon sjunger dåligt så blir det roligt. Om någon är tråkig i stand-up så blir det blir bara jobbigt. Man måste vara riktigt dålig för att det ska bli kul igen. Fadde gjorde ju fantastiskt det var ju underhållande fast mer på hans bekostnad. Ja. Men det finns lite andra så här, idéer på utveckling av själva stand-up-formen. Att det inte bara som i Raw då, att det bara är rakt av stand-up. För det är ju det det bygger på. Det är folk som går upp och gör skämt och sen så intervjuar de backstage. That's it, det är programmet. Men det här med färskingar, hur funkar det här konceptet då? När ni har, eller du har valt ut nya ansikten? Jag handplockar folk som jag tycker är roligast. Och det är så det funkar på riktiga Raw också. Det här är bara skillnaden att jag har gått på... När jag är ute varje gång jag ska göra programmet så måste jag ha 25 minuter nytt material. En kort inledning i varje program under 8 avsnitt. Så då är jag ute och testar de skämten på klubbar där inte folk betalar. Eftersom det kan mycket väl vara så att de nya skämten är tråkiga. Mm. Eller inte funkar, då vill inte folk betala för det. Och där ser jag ju då massa andra nya duktiga komiker. Så då var jag där och så bara kände så här, jäklar vad många nya duktiga det finns. Jag vill ge dem en chans och jag tycker att Raw ska göra det. Och sen blev det webb-tv av det här och folk har inte röstat ut. Nej, antalet likes in. Och visningar har vi gått på. Så den som hade flest likes hade väl 1200 likes på Facebook. Eller gilla. Eller om det var till och med lite till. Tumningar. Och han vann då en direktplats in i säsong 6 av det som går i traditionell tv som det här. Och det kan man se då i kommande sjätte säsongen. Ja, honom kommer man kunna se. Och några till av de andra. På Kanal 5. Ett närbesläktat, en närbesläktad genre med just Mårtens program, det är ju alla de här late night talkshowerna som leds av olika komiker. Conan O'Brien eller David Letterman, Graham Norton eller Jonathan Ross. Vem man gillar, det säger lite grann om ens personlighet. Vi ska låta panelen få tycka till och berätta om vilka ni gillar om en liten stund. Först ska vi kolla på hur det kan se ut i de här late night showerna. The number one message left on Shakira's voicemail, Calista Gingrich here. I'm mounted by a fat, slimy creature every night. All right, when we come back, the lovely, very funny Kristen Wiig will be here, everybody. Thank you so much. Tonight's show is on like Donkey Kong. Med skarp ammunition delar han ut verbala örfilar. One newspaper called it the HIV of banana plantations. I finally understand why my high school health teacher kept putting condoms on them. Show for you tonight from the deep south of America, Hollywood belle Reese Witherspoon is with us. I know. From the deep south of America, smooth talking comedian Reginald D. Hunter joins us. Här senast såg vi Graham Norton, som du kanske sett, Morten, eftersom du bodde ju i England, i London ett tag. Ja, och sen har jag kanalen här hemma också, lyckligtvis. Ja, jag tycker han är grym. Han är fantastisk.
För han är rolig, han är snabbtänkt, han är lyhörd, alltså en grym programledare, och han är nyfiken. Han har typ allt man behöver ha för att vara en duktig programledare. Han är också den som utmanar Jonathan Ross, som har varit den här stora talkshow-världen i Storbritannien och tjänar många, många miljoner. Ja. Jag tror till och med per program som han gör. Ja. Vem tycker du är bäst, Jonathan eller Graham? Jag tycker Graham Norton är bäst, faktiskt. För att han har värme också. Jag tycker det är ett ganska kallt klimat. Humor kan ibland tendera att liksom hacka neråt. Men jag tycker han gör det lite så bitskt på ett snyggt sätt, men man ser att värmen finns där hela tiden. Men han har ju gjort barnprogram i perioder, och han är, har jag för mig, på sin tid. Liksom. Så att han har ju också den här att kunna prata med vem som helst. Det är fantastiskt där, den här stolen de har när gästerna får ställa frågor. Madonna sitter med som gäst och så får de ställa frågor, och när de har tröttnat så drar de in en spak. Och så ramlar den här vanliga vanlisen bakåt och bara försvinner. Vanlisen. Kändisar är vanlisen. Men lite kul också, jag såg Reginald D. Hunter satt där hos Graham Norton. Han kommer vara med i Raw i höst. Mm. Det är lite kul. En jätteduktig komiker. Och David, du gillar de amerikanska showerna, va? Ja, jag gör ju det. Jag gillar ju faktiskt Letterman, som är tvärtom. Inte så lyhörd, utan det är ju han som är stjärnan oavsett vilken gäst som kommer. Och man älskar till exempel när Joaquin Phoenix var där, hans välkända breakdown som jag har fejkat för en dokumentär. Men han blev tillsagd och inte tugga tuggummi av Letterman och sådär. Han är ju stjärnan liksom, och det är fint. Han gör ju inte så mycket. Jag har ju varit publik på flera mest, av de här. Han skrattar ju mest av att han är så här dålig. Ja. Det är en sån återkommande grej. Du gillar inte Letterman, det har jag. Alltså, jag är lite fram och tillbaka på Letterman. Men det som är grejen där är att det är väldigt många av de här männen som kör väldigt mycket på så här: det där var inte så roligt. Jag har så dåliga manusförfattare. Och det, så här, det blir lite tröttsamt ibland. Sen är det intressant att Stephen Colbert var ett av de här exemplen, och jag tycker att han är inte så mycket talkshow som han är en av de här, han är en parodi på en pundit, de här politiska pratprogrammen. Han är ju inte så mycket gäster, han är korrespondenter. Så att... Och allting baseras kring amerikansk politik egentligen. Precis, alltså om jag ska välja favoriter så är av de amerikanska och Conan och Craig Ferguson. Och det är något intressant för att båda de kan ju köra en lite så här: jag är ful och jag får inte ligga och jag är inte särskilt rolig, men det blir inte riktigt lika nötande på samma sätt. Vi ska kolla lite grann på en talkshow som ni kanske inte har så jätte bra koll på. Jag var faktiskt själv i publiken när det här programmet var nytt för ett par år sedan. Det är Jimmy Fallon som tog över efter Conan på NBC, och det här programmet har nyligen börjat sändas till Europa och Sverige via CNBC. New on CNBC. Late night with Jimmy Fallon. Touchdown. The biggest name guests. The best jokes and skits. Yes! And the hottest musical acts. Hey, it's Jimmy Fallon. Watch my show Late Night with Jimmy Fallon only on CNBC. Weeknights midnight CET. Weekends 2100 CET. Ja, Jimmy Fallon, han är ju rolig, men kan han ersätta Jay Leno? Fast det jag tycker är intressant är att det här programmet känns ju mer som då typ... Ja, men Letterman, så här, sketcher och konstiga gimmicks och så här, mycket mer än om man nu ersätter Conan. Alltså att man försöker inte ersätta dem ett liknande program, utan någonting som liknar ett annat program. Till saken hör att det här är ju alltså då, ska vi se, det är så lätt att blanda ihop titlarna, men det här är alltså Late Night with Jimmy Fallon. Och det var det programmet som alltså hette Late Night with Conan O'Brien innan, och innan det var det Late Night with David Letterman. Så han har fått ärva det här programmet. Det finns ju The Late Late Show. Och ja, men det är konkurrent. Det finns så många serier och alla försöker så här anspela på varandra utan att göra det för mycket. Men det är svårt när man också har just det här, någon som tidigare som Jimmy Fallon som har ju varit med i Saturday Night Live, som har jobbat mycket mer med humor på ett annat sätt. Alltså det är svårt just det, när man ska vara stjärnan men värd samtidigt. Mm. Det är inte alltid det funkar jättebra. Man följer ju, nu för tiden känns som att man följer ju talkshowerna på ett annat sätt. Jag kollar ju liksom på de bästa klippen på YouTube eller på programmets sajt. Liksom. Mm. Och då är ju Fallon grym. Det räcker ju att kolla på liksom när han sjunger som Neil Young med Bruce Springsteen. Och då blir det man ju, alltså, roligt. Det kom en undersökning här om året som visade att amerikanska tonåringar, de följer med i nyheter via de här talkshowerna. Det är största källan. Glöm bort papperstidningar eller hemsidor eller nyhetssändningar. Det är talkshows. Nej, men jag tycker att det är också Chelsea Handler som har programmet Chelsea Lately. Tycker jag också. Hon är väldigt rolig. Och där är också att hon spelar mer på den här liksom trasiga galna personen
som hon har. Alltså hon kör en annan form av misslyckad än de gör. Men som det tyvärr väldigt... inte visar sig i Sverige. Nej, det är väldigt synd och det borde det göra. Mm. Om ni får välja en talkshow värd, bara en, om alla andra tar ni bort. Jaha. Mellan två palmer. Exakt. Bästa. Ja. Och David? Ja, mycket bra val, men nej, men jag säger nog Fallon ändå. Jaha, som bästa? Ja. Wow. Ja. Jag kan säga, jag var där som publik, som jag sa, för några år sedan. Och man kände att han var inte lika som när man är hos Letterman. Det är så här, han glider in under vignetten och i princip liksom bara latchar fram. Han har gjort det där en miljon gånger. Men Jimmy Fallon, där var det till och med någon grej som de tog om för att publiken inte skrattade tillräckligt mycket. Okej. Okay. Och sen är det bra att plocka upp nya musikinslag och sånt också, bra band. Det spelar in. Julia? Alltså jag vill ju vara så här prättig och bara Joe Piscopo som Letterman i Saturday Night Live 70. Nej, jag vet inte. Conan, men skäggig Conan. Jag säger också Conan, jag älskar Conan. Synd att det inte går i Sverige, verkligen. Nu är det dags för veckans zappningar och Julia är den som har zappat fram något till att börja med. Ja, jag tänkte tipsa om programmet Happy Endings som alltså handlar om... Det är sex vänner, så man brukar skoja om att det här påminner väldigt mycket om vänner. Det finns ungefär samma sex vänner eller är det sex vänner? Sex vänner, men lite både och. Nej, men att det påminner om programmet Vänner, det finns ungefär samma persongalleri. Fast mer lättklätt. Inte så mycket lättklätt, men jag har jämfört det med en lite mindre bizarr version av It's Always Sunny in Philadelphia. Men det är alltså en sitcom det här och inte någonting som visas på TV1000 efter midnatt. Vi kollar på ett litet smakprov. Träffa dina nya vänner. No, no. I Kanal 5:s succéserie Happy Endings. What's that? Mike Tyson. Okay, but I love them. Buddy, show only one of us would survive. The question is, which one? I can tell you who would die first in a zombie attack. I mean, it's obviously Max. I did that double spit take to illustrate how insane you sound right now. Happy Endings på Kanal 5, känns det inte uppenbart att det här bara ska försöka göras till ett Vänner? Ja och nej. Alltså, det man absolut kan säga är att det är lite bredare än Vänner i det att det faktiskt finns någon som inte är extremt ljushylt. Och det finns med någon som är homosexuell som får vara med mer än ett avsnitt. Alltså det är väldigt många sitcoms. Alla försöker ju vara de nya Vänner oavsett hur de är uppbyggda eller inte. Jag tycker att det här är väldigt... De nya Vänner eller det nya Seinfeld. Jag tycker man ser ungefär så. Nej, men alltså, jag tycker att det här är kul. Och visst, alltså det är lite formulaiskt, men det är väl nästan alla sitcoms. Och jag ser hellre det här än till familjesitcom. Och det här är också så här, det bygger på att de är kompisar och ibland undrar man lite varför, för att ibland hatar de varandra, ibland är de trötta på varandra och de har massa knasiga tilltåg för sig och sådär. Serien börjar med att det är ett bröllop mellan två av de här personerna som avbryts, hon springer därifrån. Känner man också igen, liksom, det är väldigt mycket så här klassiskt. Men det är intressant med sitcoms därför att de tar ju ett tag att komma in i. Den här till exempel var ju lite så här riskabel, man var inte säker på att den skulle fortsätta eller inte. Man slänger ut några avsnitt först och sen kommer det ytterligare några. Nu har man då, och den här då beställt en hel säsong. Den är ju inne på andra säsongen nu. Den chokladfärdiga gentlemannen här då spelade ju med i piloten av New Girl och fick sen bytas ut för att den här fick fortsätta som det inte såg ut som ett tag. Och det där är ju också väldigt mycket man ser att med sitcoms alla är så nervösa om det ska bli någonting så att väldigt många är med i flera piloter. Mm. Vilka sitcoms följer ni? How I Met Your Mother föredrar jag framför den här faktiskt. Det är också något slags barn av vänner liksom, som alla de här sex vänner. Men How I Met Your Mother är mycket jag bättre. Är så tråkigt traditionellt. Alltså, jag fem stycken i How I Met Your Mother. Jag ser ju helst repriser av Seinfeld. Jag tycker det är det roligast. Trots att man har sett alla avsnitt, trots att det är gjort. Mm. Så vem är du i Seinfeld? Vem jag är i Seinfeld? George Costanza. Neurotisk. Sitcom känns lite dött tycker jag. Så. Tycker du det? Ja, det tycker jag. I USA, inte... TV-bolagen vill ju ha Jag är helt inne på det. Det är så mycket familjesitcom. Så det här kanske är räddningen då, Happy Endings. För det behövs ju någonting nytt i den genren. Det känns som att man har sett det. Å andra sidan, vad har man inte sett i tv? Mm. Man har sett 100 stycken. Men det är det också som är problemet när man då ska försöka ta sig in i på ett spår där det redan finns befintliga serier. Alltså, så fort man då ser den här kompisgruppen så börjar man tänka på Vänner. Men det här är mycket, alltså, det här är mycket mer skruvat än Vänner. Och det är därför jag jämför med då en serie som It's Always Sunny in Philadelphia som är extremt skruvad. Men här, alltså, som det här när det plötsligt... Folk ska klä ut sig till hipsters och folk ska göra tantgympa för att de är rädda för kampsport. Och liksom det är lite knäppa premisser. Men det är entourage, det kan man inte sätta i sin sitcom. Nej, det är väl en dramedy. Ah, okay. Dramedy? Okej.
Curb Your Enthusiasm är väldigt bra också. Apropå, det är fantastiskt, apropå jag George älskar Curb Your Enthusiasm. En sappning har också David den här veckan, där är en dramaserie. Ja, från FX, Sons of Anarchy. Det handlar om ett motorcykelgäng som heter just Sons of Anarchy. Så manligt det bara kan bli. Fast det är det inte. Det är såklart mycket knuttar liksom i det här gänget. De styr en liten kalifornisk stad som heter Charming. Men den som egentligen styr allting är Gemma Teller, som spelas av Katie Sagal från Våra värsta år. Mm. Peggy Bundy! Mm. Wow. Vi kollar på hur det ser ut i Sons of Anarchy på TV 11. You've been through a lot of shit in the last couple of weeks. Baby, junkie. Maybe all that noise in your head's got you turned around a bit. Noise in my head? You got something to say, man. Just say it. You've been second-guessing Clay ever since your boy was born. Club's picking up on it. You gotta get right with that. Sons of Anarchy som man nu under vårvintern har kunnat se dagligen från start på TV11. Men du har redan sett alla, vad är det, 5 säsonger? Nej, hur många säsonger är det? 3:e tror jag det. Är det bara 3 än så länge? Ja. Alltså, det här är min favoritserie i alla kategorier. Den är fantastisk, förutom den här killen vi såg, den blonda, den obligatoriska snyggen som heter Jax. Det gillar inte du. Men Katie Sagal är fantastisk. Som matriarken som egentligen styr den här klubben. Liksom. Och det här ska vara någon slags Hells Angels. Ja, verkligen. Fast hon var ju med, apropå sitcoms, hon var ju med i den här 7 Things to Know Before You Date My Teenage Daughter. Sitcom som gick som... Du tittar på rätt mycket tv, va? Var gick det här? Den gick på typ 4 eller 5. 2 avsnitt? Nej, alltså den gick, såhär, jag tror att den gick i 3 säsonger. Det var John Ritter spelade pappan och dog mitt under andra säsongen. Och då dog han i serien också. Och så tog de in en morfar som fick komma och liksom hjälpa. Katie Sagal spelade mamma. Och Kaley Cuoco som spelar en kille i huvudrollen i Big Bang Theory spelar sök hjälp. Ja, eller det var jag kändes lite så. Varför tror jag får det? Men det här ska du check your local listings om ni vill hitta det här programmet. Det är intressant med Sons of Anarchy också, det här programmet. Om man tänker på det lite så är det lite samma sak som Smash som ni har pratat om tidigare. Alltså egentligen så är det en inblick in i en värld som de flesta av oss inte har någon koll på. Mm. Alltså, men vore inte det ultimata då om vi pratar om MC-gäng att Hells Angels... Ja, det kan också vara något. Men att Hells Angels öppnar upp portarna och gör en reality-serie. Jag tror inte att det går stick i stäv med deras image, kanske. Jag tror snarare att de skulle få klippa bort typ hälften av alla diskussioner. Jag tror att det här är helt klockrent att göra. Jag kommer definitivt kolla upp den här serien. Därför att man får ju som sagt en inblick i någonting som är lite farligt och som man inte har en del av. Och har de dessutom gjort sin research... Så kan vilket de har, kan jag säga. Vilket Kurt Sutter, skaparen, har hängt med MC-gängen. Ja, men då är det ju fantastiskt, för då får man ju det och det blir fortfarande drama. Då är det ju coolt. Riktigt coolt. Mm. Och så kan man ha väldigt, man kan fylla väldigt mycket sig istället för att skriva dialog som man bara långa scener så här, genom rutan. Bara... Mm. Jag kan sitta så här ett tag så får ni känslan. Ja, men gör du det så påar jag nästa grej här under tiden. Vi har ju sett reality-serier där man låser in folk i ett hus och skickar folk till en ö. Nu tar vi storstadstjejer, gärna bloggande storstadstjejer, blink blink till Julia här. Och skickar ut dem till djungeln och resultatet är det här. Innan vi släppte ner dem i djungeln frågade vi, vad behöver du ta med dig? Rosa läppstift. Plattång. Min plattång. Plattång kommer jag alltid ta med. Jag vet inte ens vilken djungel jag ska ha till. Liksom. Vi ser hur det kommer. Har jag dubbel haka? Uttag, så här. Finns det där? Jag kör på raka på natten så. Street in ass. Tång. Och socker. Djungelns drottning. Premiär 14 mars i kanal 5. Stor satsning under våren på Kanal 5. Känns det inte som att vi redan har sett det här förut? Du menar att det är mot alla odds fast med folk man vill slå lite? Det var du som sa det. Har varför inte gjort jag förut? Inbjuden? Varför inte? Alltså, jag har också... Vi kan nog fixa med dig här inför säsong 2. Men är det inte gjort redan det här, David, du som har koll? Jo, men det är klart det är det. Men jag tycker att det får plats nästan hur mycket sånt här som helst.
Alltså, sen tycker jag inte om den här trailern, för det är, man ska ju tänka vilka idioter som ska ta med sig en plattång. Men det är skitsmart, de ska ju göra tv. Kan tv-kamerorna drivas av el så finns det förmodligen ett dieselaggregat i deras plattångar också, så de ser snygga ut i djungeln. Liksom. Mm. Men du tänker, alltså, allting handlar ju om karaktärer också, tycker jag. Så att en bra cast så kan egentligen vad som helst funka. Jag hörde något litet rykte om att du hade blivit erbjuden att vara med. Inte som bloggare eller som tjej då. Utan, som drottning. Precis, som bekänt. Precis. Det var vi, jag sitter ju i ett kontrakt med Kanal 5 som jag är glad för. Men vi diskuterade lite olika program, vad som jag skulle vara programledare för. Och kom fram till att jag inte skulle göra det här, tyckte jag. Förlåt, men det är så underbart så här, diplomatiskt uttryckt så här, vi kommer överens om. Jag har det fanns, jag kände det. Det behövs ingen programledare här. Det räcker att det här är bara klippa mellan de här. Man kommer ju fatta ändå, möjligtvis en speaker. Mm. Och sen dök det upp ett annat program som jag ska göra i höst som känns... Som du inte får berätta om. Nej, men som jag tände mer. Men man kan väl också tänka att i sådana här program så räcker programledarrollen med att det är någon som välkomnar, hej, här är huset där ni ska bo, sen åker man hem och ser inte programledaren. Och jag mer skulle vilja göra någonting lite mer. Mm. Vad går programmet ut på, Julia, du som är så... De ska överleva djungeln. Ja. Men det är som Hunger Games, en blir kvar och den som blir kvar får ett hus. Typ så. Okay. Den som vinner får en plattång i guld. Men röstas de ut under resans gång? Oj, jag fick pitchen på det här och sen kände jag att det här kommer jag titta på, men jag ska inte vara... Så att jag vet faktiskt inte. Släpper de ner någon hunk så här efter halvprogrammet och nu ska ni imponera på bild. Men de ska ju laga mat i djungeln och de ska liksom... På plattång? Ja, inte bara med plattångar, men de kommer ju få liksom... Nu ska de överleva och de har väl aldrig ätit liksom... Gjort mat förut förmodligen. De har väl köpt Gorby's pizza. Nu blir Witch of the Grubs i djungeln. Eller larver och... Queen of the Jungle heter det ju. Så, eller djungelns drottning. Mm. Men är det här... Nu är det partiskt. Blir det succé då, tror du? Jag är inte hundra, absolut inte. Men är det ett importerat format eller ett eget format? Det är ett importerat. Som alltid? Eller som alltid. Nej, men för att ibland är det... Men för du tänker väl på de här när man släpper ner ett gäng tjejer i Australien och bara, nu ska ni typ klippa får och bli smutsiga under naglarna och sådär. Men Julia, hon är i alla fall beredd på vara med här i kommande säsong. Det här är ju redan inspelat och klart, men om det är någon från Femman här som tittar på det. David, kommer du skriva om det här? Säkerligen. Någonting kommer jag väl skriva. Ja. Det känns ju som att det kommer att hända saker på den här djungeln. Hörrni, vi hinner inte med så mycket mer den här veckan. Tony Irving kommer att hälsa på oss nästa vecka. Really? Ni kommer också tillbaka framöver. Mårten, du är alltid välkommen att hälsa på. Ja. Om du har vägarna förbi så finns vi här. Tack så mycket. Tack för att ni tittade. Vi finns som vanligt på Twitter under veckan. Leta upp oss alla. Du finns också där, va? Mm. Mårten Andersson. Ja. Man får gärna följa med. Perfekt. Tack för att du är med. Ha en bra vecka. Hej då. We'll be right back.